Hej och välkommen till den här lilla instruktionsfilmen kring hur man använder RSS-flöden i fronter. RSS betyder Really Simple Syndication, det vill säga man samlar ihop saker och ting och visar upp det. Och i det här fallet så har vi då tagit IKT-pedagog Kungsbackas flöde. Det vill säga vi ser de bloggposter som finns där i ett lite förminskat format. Det är alltså texten som vi ser där. Vi ser inte alla bilder, vi ser inte hela bloggen utan bara det som handlar om text. Och det kan man då lägga in på frontersidan i det här Fronter 11. Så här kan det alltså se ut, att man får upp, man kan välja mellan om man vill ha så här små sammanfattningar av det hela så man ser lite grann vad själva bloggposten handlar om. Eller så kan man ha det mer komprimerat om man vill ha fler. Man kan också bestämma hur många man vill ha. Trycker man på läs mer så kommer man att flyga ur och komma till själva bloggsidan. Väljer man continue reading så hamnar man i själva frontfönstret här. Vi kan titta på hur det ser ut. Så här så kommer den upp och då kan man läsa den här posten här. För att komma tillbaka tillsammans så trycker man på bakåt i webbläsaren. Så ser det ut. Och nu ska vi visa hur man gör det här flödet. Så då är vi inne i Fjärus testrum. Ett testrum där vi ska tillämpa ett RSS-flöde. Vi väljer här borta i listmenyn här. Så väljer vi anpassa rummets idag-sida. Och i det här fallet så väljer vi en lite annan layout här för att vi ska få plats med det här. Där kan du välja vilken du tycker känns bäst. Och så väljer vi att vi vill ha det här i område 3. Eller det här ett nytt verktyg. Och här finns då alla de verktyg som vi har att välja mellan. I det här fallet så är det då RSS-flöde som är intressant. Vi väljer spara. Och då flyger den in där. Och då är vi nöjda så långt. Sedan går vi tillbaka till själva startsidan på Fjärus testrum. Och då ser vi att här har då i område 3 lagts till RSS-flöde. Vi klickar på redigera RSS-flöde. Och då ska vi lägga till ett sådant och den hittar vi här uppe. Vi ska då lägga in ett RSS-flöde här. Och RSS-flöde, gick lite händelsen i förväg här. Så gäller det att leta efter en sån här symbol. Den kan ha lite olika färger. Men en sån här RSS-symbol, den kan vara högst upp. Men den kan också vara längst ner. Så man får leta lite. Tryck på den. Och då kan man helt enkelt ta och kopiera det som står här uppe. Vi går tillbaka in till där vi var och klistrar då in den här adressen. Och vi väljer hur många artiklar vi vill visa. Det får man ju se hur mycket plats man har på sidan. Säger 10 i det här fallet. Visa sammanfattning och det som vi pratade lite om tidigare. Att hur mycket man vill ha av själva bloggposten. I det här fallet känner vi att vi har gott om plats och kan ha den. Trycker spara. Och då går vi tillbaka ut till själva rummet och ser hur allting blev. Och här har du flugit in i hela det här flödet. Så då slipper man att gå ut till bloggen varje gång. Så man kan gå till den här sidan och se att här ligger ett ständigt uppdaterat flöde från denna sidan. Det kan ju handla om nyhetssidor eller så kanske som man använder. Som känns än mer relevant, även om den här är relevant för IKT eller för ett speciellt ämne eller så. Okej, hoppas att du lärde dig någonting av det här och att RSS blir någonting roligt och spännande.